Salming RO29. RO29 är ett rakt skaft med 29 i flex. Skaftet gjort i en lättviktskomposit för att du ska få bra balans i klubban. RO29 är utrustad med Salmings nya aeroblad. Aerobladet är ett väldigt teknologiskt blad med bland annat en dubbel skålning, vilket gör att du får optimal bollkontroll och känsla i bladet. Det gör också att du får mer fart i handledsskotten och dragskotten. RO29 passar perfekt för dig som vill ha en prisvärd matchklubba med lite mjukare reflex eller för den seriösa motionären. Salming RO29.